Idag har jag bjudit in två gäster. Här sitter Thomas Ekelund och jag jobbar då som miljöstrateg då på kommunen. Och Unna Christmansson, samhällsbyggnadschef. Och vi tänkte prata lite om klimatfrågan i kommunen. Man pratar ju väldigt mycket om klimatförändringar just nu. Men vad är det egentligen? Klimatförändring är ju framförallt den pågående effekten av de utsläppen som vi gör. Då, att vi får stigande temperaturer då framförallt. Då ju. Och de stigande temperaturerna de påverkar de olika klimatsystemen med ökad risk för torka och förändrade nederbördsmönster och förändrade flödesmönster i vattendrag och så vidare. Är det därför det regnar så mycket på en del ställen och inte på andra ställen? Ja, det är ju en effekt av det hela. När temperaturen stiger så ökar atmosfärens förmåga att kunna bibehålla fukten. Då ju. Och med ökad fukt i atmosfären så regnar det mer helt enkelt. Ja. Det kan skilja sig på olika delar, både i världen men även i Sverige. Då ju. Och man ser olika förändringar av nederbördsmönstren på olika årstid också. Ju. Vi får ju en större nederbördsmängd på vintern än det har varit tidigare. Som kan innebära kanske lite problem som vi inte är vana vid. Och då måste vi som kommun, och jag förstår, arbeta med någonting som heter klimatanpassning. Vad betyder det då? Klimatanpassning är ju vår förmåga att motverka de klimatförändringarna som vi är inne i. Och kunna bygga ett robust samhälle som motstår klimatförändringarna. Alltså åtgärder för att lindra effekten av en värmebölja eller åtgärder för att lindra effekten av ett skyfall. Så att det är ju det som är skillnaden på vad som säger, mellan minskad klimatpåverkan där man minskar utsläppen och klimatanpassning. Det är anpassning till de utsläppen som vi redan har och som kommer att ske också. Ja. Finns det några exempel i närtid på någonting vi har gjort? Vi har ju fått helt andra krav på oss i dagsläget. Det har ju skett stora förändringar i samhället och man bland annat ställer väldigt mycket större krav, bland annat från Länsstyrelsen, på klimatanpassning och dagvattenhantering. Och det är ju frågor som vi hanterar i exploateringar. Till exempel i våra nybyggda områden i Nordskog och Källby, där har man byggt ut stora dagvattenanläggningar för att kunna hantera mindre skyfall, ska vi väl säga. Sen har man väl även byggt då anläggningar här nu senast när man byggt ut lagret på Semper. Där har man byggt ut stora dagvattenanläggningar för att kunna hantera visst skyfall. Då. Mm. Nu säger du ett ord som dagvatten. Vad är det? Dagvatten är ju det vatten som egentligen, när det regnar så rinner det ner på tak och asfaltsytor. Och det här ska ju på något sätt tas om hand. Då. Det ska ju rinna från ett tak. Från en asfaltsyta ner i någon form av dagvattenanläggning. Och det kan ju vara slutna system eller öppna system. Och det ska ju på något sätt sen rinna ut i våra vattendrag och ut i våra sjöar. Och det här är ju någonting som vi som kommun har ett ansvar för tillsammans med Götene Vatten och Värme då också. Men jag tänker en intressant fråga är ju också hur, ja men hur i våra verksamheter, hur påverkar det dig som jobbar i Götene? Ja men hur påverkar det dig som jobbar inom förskolan? Hur påverkar det dig som jobbar inom äldreomsorgen? Vad innebär det med klimatförändringar för din verksamhet i praktiken? Mm. Och den frågan tror jag är jätteviktig att försöka besvara. För det är klart att framåt här så kommer det här kosta pengar för kommunerna. Inte bara Götene kommun utan för alla kommuner i Sverige. Mm. Det kommer innebära att man får lägga mer pengar av kommunens budget på klimatanpassningsåtgärder. Jag tror att det blir viktigt att förklara varför. Varför ska vi spendera pengar på just klimatanpassning? Hur kan våra verksamheter förbereda sig för klimatförändringarna och vilka anpassningar behöver de göra? Ja, man kan ju ta ett exempel som när det gäller då värmeböljor och sånt så påverkar det oftast de utsatta grupperna. Alltså äldre, förskolor och sjuka och sånt också. Ja. Mm. Och en anpassningsåtgärd för till exempel sjukvården det är ju att se till så att man har möjlighet att kyla då medicin och sånt. Ja. Mm. Som inte tål en högre temperatur då. Ja. Eller att man anpassar de som vårdar med en tunnare klädsel. Jag vet att det har funnits den problematiken i Falköpings kommun under den varma sommaren 2018. Där man då från sjukvårdens sida klagade på att man hade för tjocka kläder helt enkelt. Så att de var inte anpassade till det varma klimatet. Mm. Och det innebar att de arbetade sämre helt enkelt. Men sen i de här sammanhangen när det gäller värmebölja så är det oerhört viktigt att vi även jobbar med utemiljön. Att vi inte plockar bort så mycket träd utan att vi snarare
plantera nya träd i de sammanhangen där byggnaderna är utsatta då för alltså solinstrålning. Då. Men absolut är det som så att vi behöver jobba mer mot verksamheten. Mm. Och vi är väl inte där ännu att vi har påbörjat det arbetet med att involvera verksamheten. Mm. Just när det gäller då anpassningsfrågor. Då, ja. Precis. Och det blir väl ett arbete att jobba tillsammans med service och teknik i Skara, med fastighetskontoret. Vi jobbar ju tillsammans med SMS där vi har räddningstjänsten och säkerställa att infrastruktur fungerar när det väl blir ett skyfall eller liknande. Ja. Vilka klimatanpassningar har vi på gång framöver? Ligger det någonting i budget som vi ska jobba med? Ja, vi har ju en lite större åtgärd där vi samverkar med näringslivet och i det här specifika fallet med Dafco. Då, ja, där vi försöker då hitta lösningar för att bygga en gemensam anläggning för att ta hand om dagvatten. Och att den ska då vara anpassad även för att kunna avleda skyfall från deras mark så att säga. Så att det är ju en åtgärd som vi jobbar gemensamt tillsammans med näringslivet helt enkelt. Vi pratade om dagvattnet. Det är ju det vi då ser på bilderna från till exempel Sala eller Gävle för några år sedan. Det som bara rinner på gator och torg i stora. Vad kan det innebära, en sån händelse? Tittar man på det som hände i Gävle för några år sedan så har man nu kommit fram till att skadekostnader för den händelsen var 1,3 miljarder kronor. Mm. Och det är ju ofattbara summor då. Ja. Och en del av det här hade man kunnat förebygga då och minska kostnader om man hade gjort lämpliga åtgärder då för att lindra effekterna av ett skyfall. Så det är något som man hela tiden måste fundera på när man gör då en samhällsexploatering. Att fundera på hur man ska ta hand om dagvattnet och fundera på hur man ska kunna avleda ett skyfall då för att minska då de här kostnaderna som uppkommer då i samband med detta. Och där håller vi ju på med en skyfallskartläggning. Eller Thomas har ju då tagit hjälp av konsultfirman som håller på och tittar på skyfallsrisker eller skyfallskartering för Götene kommun. Och där tittar man ju på och får ut en kartläggning av vilka områden som är hårt drabbade eller som kan översvämnas vid skyfall då. Ja, precis så. Och det är ju i de här lägena man får titta på att anpassa då befintlig infrastruktur, befintligt fastighetsbestånd för att göra anpassningar eller åtgärder för att minska då skadan som man har sett i de här områdena. Och det är klart att det kan ju innebära en framtida utmaning för kommunen att man behöver på något sätt ställa om befintligt fastighetsbestånd, man behöver kanske göra åtgärder i infrastruktur för att minimera risken att drabbas när det väl blir ett skyfall. Mm. För det någonstans är det ju det. Man vet ju aldrig med säkerhet exakt vart det kommer regna. Och det är ju omöjligt att göra den beräkningen idag i alla fall. Så att där får man ju göra vissa anpassningar i sitt fastighetsbestånd. Mm. Tror vi ju på sikt i alla fall. Ja, absolut. Och det finns ju ett intresse från näringslivet och de större företagen att ta del av den här skyfallskarteringen för att de ska kunna bygga en säkerhet runt sina fastigheter och kunna kanske minimera då kostnaderna när det kommer ett skyfall. Mm. De är ju oftast en del av den samhällsviktiga verksamheten då, framförallt av livsmedelsföretagen. Så att de behöver verkligen jobba med den här frågan. Ja. Och då är det bra att kommunen då kan ta fram de här underlagen. Det här kommer ju också visa på våra egna fastigheter. Ja, var vi behöver tänka på. Mm. För det är väl ganska svårt att bygga om ett redan existerande samhälle så att säga. Ja, men det är det ju, och det är väl där den stora problematiken finns när det gäller då skyfallen, att det är den befintliga bebyggelsen, medan då i nybyggnation så har man möjlighet att ta hänsyn till det hela ju. Men det finns ju ändå möjlighet att jobba med när man till exempel lägger om gator och så vidare då, att man kan jobba då med att de fungerar då som skyfallstråk som kan användas för att avleda vattnet då till områden som kan översvämmas. Jag kan se det här som en möjlighet också. Man kan ju samtidigt jobba med att lyfta rekreativa värden. Man kan höja parker och områden för att skapa kvaliteter samtidigt som man gör de här typen av åtgärderna. Och det är klart som du säger, det är väldigt svårt att anpassa det befintliga, men det är, någonstans är det väl det som vi ser att det kommer man behöva göra på sikt. In och peta, in och förändra vissa bitar för att kunna vara motståndskraftig när det väl händer. Mm. Och det är så att man kan ju jobba med åtgärder som ligger utanför själva de riskområden som finns, så att man hindrar vattnet att komma in i den urbana miljön genom att anlägga kanske fördröjningsdammar eller våtmarker då, som gör att man minskar effekten av ett regn inne i samhället.
Så att det är många olika faktorer här som hänger ihop och många olika delar av verksamheten som behöver samspela för att få till de här. Ja, likadant då. Få till ett robust samhälle som klarar klimatanpassning eller klimatförändringar. Och inte bara robust utan det, att vi har möjlighet att göra det attraktivt också med de åtgärderna som vi gör. Stort tack till er båda för det här intressanta samtalet. Och tack till er som har tittat och på återseende.